Och det har jag gjort. Ja, du har gjort det ännu. Liksom idag fick du en uppgift om att spana och det ska du få göra. Varsågod. Ja. Min spaning är, jag vet inte om ni har tänkt på det. Jag har tänkt på det ett tag och fick det bekräftat av min kompis Anna som också har tänkt på det. Jag tänkte att då har alla tänkt på det. Nej, men det handlar om tidningar och inte papperstidningar. Främst nätet. När artiklar trycks ut så är det ofta, mer och mer, ofta jag ser att det är stav eller skrivfel. Att de har skrivit, jag har ett exempel här. Sen vi får ut den där bakom. Och den, det är i alla fall, det är skrivfel där någonting är stavat fel eller oftast är det en bokstav som fallit bort. Och då tänker man så här, slarvigt. Mm. Nej, jag tror det är med flit för att det ska få en känsla av det här aktuellt just nu, lägg ut. Vi hann inte ens skriva färdigt den här. Att det är medvetet alltså. Att det är medvetet man gör så. För att när man läser den, då får jag känslan av att shit, det här är någonting som händer nu. Okay. Nu. Det är, att de hann inte ens skriva klart. Den skulle bara ut. Det är inte viktigt att sparade, att de glömde ett R där, utan blev spade. Ja. Den ska ut. Vet du vad, då ska vi se om du har skitit i det blå skåpet nu eller om du har gjort en korrekt span. För här har vi ju två tidningsmänniskor. Så att, nu får vi höra här. Men de här litar jag inte. Precis. All right. Vem börjar vi? Margaret, du får börja. Nej, men jag tror att, alltså, om jag förstår dig rätt, du misstänker att det liksom är med flit. Alltså det är ett grepp. Ja. Det är en stilistik. Att det ska kännas som att det är tokaktuellt. Som Bosse Holmström sa, lägg ut. Exakt, bara lägg ut. Jag kan inte säga att det är någonting som vi håller på med, absolut inte. Men jag förstår vad du menar och jag har också tänkt så ibland. Mm. Och jag vet till och med att till exempel ju sämre bild man har, alltså artikelbild, en puffbild, om det ser ut att den har varit tagen av liksom en alltså mobil. Alltså ett foto i tidningen. Precis. Eller på sajten. Då, exakt. Så att, ja. Om det är liksom en dålig så här, mobilbild, desto bättre går det. För att då känns det mer autentiskt. Alltså det här är på riktigt. Så det finns ju sådana grejer som... Och också så här... om det inte är någon bild, då är det så här, de har verkligen haft bråttom. Det ska bara ut. Så att, men det är inget grepp som jag själv håller på med. Nej, så jag säger det. Inte än. Nej, men på Metro har vi ju anställda som går och plockar ut bokstäver ur artiklar. Nej, alltså, jag har aldrig hört talas om att man gör så som ett grepp. Liksom. Jag jobbar å andra sidan med liksom, inte så mycket breaking-nyheter, utan liksom lite långsammare grejer, typ debatter och åsiktsmaterial. Och så. Men nej, jag har aldrig hört att någon bara... Låt det vara så. Vi brukar snarare vara väldigt noggranna med att kolla läsa. Och typ att man skäms och tycker det är jättejobbigt när någonting saknas eller blir fel. Ja, så är det. Men känner ni, har ni läst sådana artiklar som jag pratar om, att det saknas? Jo, det är klart man har sett att så här... Visst får man känsla ändå av att så här, det här är... Jag tänker snarare så här, åh nej, stackaren som missade den där grejen. Åh, jag vill in och hjälpa till liksom, okay. Och rätta. Ni blir kollegor på något sätt. Ja, men du fick visst medhåll här. Ja, stort medhåll. Ja. Ja, men, känner du att det är bekräftat spaning, faktiskt? Att det är så? Men det är så. Det är bekräftat. Först bilderna, det här är nästa steg. De måste ju bara så här, efter bild, när de har bra bilder och har bild, då måste de säga, hur ska vi få den att känna ännu mer liksom, aktuell? Ja, vi tar bort en bokstav där. Ja. Vi hann inte skriva klart. Vad ska ni göra idag då? Om ni hinner prata klart. Jag har inga planer. Jag ska spela skivor ikväll. Jaha, trevligt. Ja. Du? Margaret? Nej, men jag har faktiskt tänkt sova lite. Jaha. Världens roligaste män. Du tog det upp tidigt för vår skull. Och det är vi glada för. Ja. Ja. Men oavsett vad ni ska göra, om det är skivspelning, sovning eller... Inget. Vad ska du göra? Jag har inga planer. Jag har ingenting. Någon som vill hitta på något. Ska du spana mer i tidningarna och så hitta stavfelen? Det går bra det också. Ja. Hörrni, ha en fortsatt härlig helg. Så ska jag jobba vidare ett tag till. Och det gör jag med den glädjen.